Hej hej och välkommen tillbaka till kanalen ska ni vara och jag som är The Amazing Game of Games. Och idag tänkte jag att vi skulle fortsätta med den här serien. Och jag tror att det är avsnitt 5 eller 6 tror jag. Jag har inte riktigt koll, men i alla fall idag så tänkte jag göra lite grejer. Kanske fixa lite ordning på på farmen där borta. Och kanske bygga ett kisthus kanske där vi kan förvara lite. Eller jag menar, ifall om vi behöver förvara lite mer. Tänkte på om vi skulle bygga om man skulle bygga i kisthus. Jag undrar vilket block man skulle köra på. Om man skulle kanske köra vid lite akasia. Men alltså akasia är lite fint. Jag tänkte om jag skulle ta akasia. Och sen jag tänkte bygga kisthus idag. Bara för att jag tycker att det ja, det kan vara bra att ha ett kisthus. Ja, eller någonting, då kan vi förvara grejer, alltså lite som där vi behöver förvara, där vi om våra kistor blir helt fulla, då är det bra om vi har ett kisthus där vi kan lägga grejer, så att det kommer bli ganska många kistor, så att det kommer rymma ganska mycket grejer från de där kistorna, så att yes. Men jag tänkte så att vi tar en snabb paus i början. För att nu ska jag samla upp lite akasieträd. Men det kanske inte är roligt för er att se. Så att jag pausar här. Men jag återkommer alldeles strax. Så stanna kvar i videon så återkommer jag alldeles strax. Så där jag, då är jag tillbaka. Och jag gjorde färdigt huset. Och vad säger man? Nej, under pausen. Bara för att om jag hade byggt huset. Och att utan en paus, då hade det tagit, då hade den videon ens räckt. Alltså, jag hade inte kunnat bygga klart själva huset, själva det här, om jag inte hade tagit en paus. Men i alla fall, det här ska bli ett kisthus, det är typ 3 våningar, jag gjort 16 högt. Men nu tänkte jag att vi skulle gå och krafta kistor. Bara för att det behövs, eller det behövs, och just det här vi fick, eller för att jag vet inte om jag gjorde det innan jag gjorde pausen eller om jag gjorde på pausen. Jag tror att jag gjorde det innan jag tog en paus, tror jag. I alla fall, jag fick så mycket av den där stacken som jag hade av akasia, så ja, men jag tänkte så här, jag kan behöva ganska mycket kistor, för det kommer ju det kommer verkligen behövas. Så jag vet inte hur många kistor det kan gå åt egentligen. Att rymma hela, eller alla tre våningarna med kistor. Eller om man ska spara en eller två våningar kanske till att bo någonstans. Eller till att ifall kom folk hälsa på i den här servern, eller om mina kompisar hälsar på den här servern, då kan de ha sina grejer där något, eller fast på andra eller tredje våningen eller någonting, jag vet inte, någonting sånt kanske. Där nu har vi 16 där. Hur mycket får vi då? Då har vi 16 som... Okej, vi testar. Jag vill bara testa det där. Jag tror att man kan behöva ganska mycket. Jag vet inte hur mycket som behöver fyllas egentligen. Ja, jag tänkte att man skulle göra så här. Bara för att det skulle se lite finare ut faktiskt. Så. Och det här har tagit ganska lång tid att bygga också, så att. Ja, det här kommer ju ta ett tag, men jag tänkte att jag tänkte att jag bygger klart off-cam. Det har tagit för allt lång tid och
Det kanske inte var så roligt för er att kolla på det, men jag har påbörjat det i alla fall. Jag tänkte att vi kunde passa på att rensa vår lilla odling, om man säger så. Men alltså, om jag hade fortsatt, det hade tagit hela videon och det hade kanske inte varit så kul för er att se på när jag fixade det där. Så jag tänkte att jag kan fixa upp kan istället det, och så kan ni få se resultatet i nästa avsnitt istället. Alltså det blir mer, det blir roligare för er då, tror jag faktiskt. Så att, yes, ja, det här blir en hel del, alltså. Det här blir en hel del. Jag tänkte att vi skulle, ja, jag tänkte att vi skulle, nu ska vi hämta den där planterar, ja, där, hur vi ska plantera mer. Tänkte jag, om vi inte har den, nej, de har väl lagt i kistan, okej. Jag byggde ett akasia och sen tog jag val i sig. Som ni ser det här huset, det här blocket har jag som golv på det där huset. Sån här akasia, jag tänkte, ja, akasia är ganska fint ändå, tycker jag faktiskt. Ni får gärna skriva vad ni tycker om akasia, vad ni tycker om träd, alla träd, akasia. Men jag tycker att det är riktigt snyggt ändå. Det är inte dumt, inte. Jag tycker att det är rätt fint ändå. Nu ska vi gå till hitåt. Så. Fixa mer, för vet jag. Så, ja, vi hann rensa hela odlingen. Så att nu ska vi sätta tillbaka, nu ska vi sätta dit igen. Och sen ska vi låta det växa så, igen då. Och ja, som sagt så kommer vi få ganska mycket bröd ändå. Jag tror att jag gissar på att vi kan ha 20 eller 15 stycken bröd. Kan jag gissa på faktiskt att vi har. Jag är inte säker om vi har det, men jag tror att det är så i alla fall. Jag är riktigt osäker faktiskt, det är jag faktiskt. Så att jag vet inte exakt. Faktiskt, det vet jag inte. Men i alla fall, det är ju bra att vi kunde rensa hela odlingen här. Och det var ju riktigt nice faktiskt. Och imorgon, som ni vet, så är det onsdag. Och då får vi se vad det blir då för videos. På torsdagen kommer det komma en torsdagsvlogg. Och sen på fredagen ska jag se om vi kan hinna göra en fredag med Nej Messing Gamer också. Och vi får se om det blir någon torsdagsvlogg också. Det beror på hur pigg jag kommer vara, eller om jag kommer orka i huvud taget. För jag har ju skola också och jag går ganska sent. Kanske typ 4, 3, typ 3, 4 i skolan så här. Och ja, och man kan, ja, man blir lite trött när man kommer hem, så att ja. Så vi får se om det blir någon video på onsdag eller torsdag eller fredag, vi får se. Jag är inte riktigt säker. Är jag inte. Nu tänkte att vi skulle göra bröd. Jag vet inte hur man kan göra det på snabbaste sätt, men så. Det vet jag faktiskt inte, men ja, vi får göra så här. Faktiskt. Och sen har vi. Så där, jag håller på att räkna lite så jag inte gör fel, därför jag var lite tyst där förut. Jag är lite koncentrerad för jag vill inte göra fel nu. Det skulle inte vara så trevligt om jag gjorde fel nu. Så att, ja. 29 plus 15, ja, då hade jag rätt. 44 stycken, nice där. Precis vad vi behöver, så att, ja. Så jag lägger in lite som jag inte behöver ha på mig, så att säga. Så, jag ska kolla om inte, jo, vi hade lite glas på smältning. Okej, det kan vara bra att lägga in, tycker jag faktiskt.
58 nästan en stark. Det är inte så himla långt ifrån. Men jag kan ju visa hur det här huset ser ut för, som jag byggt i off-cam. Och det tog lite många minuter, en timme eller vet inte hur. Och jag samlade på mig ganska mycket trä. Ganska mycket. Och sen gjorde jag, sen samlade jag, eller fixade jag mycket glas. Och mycket facklor om ni undrar. Och det tog ett tag. Det är därför jag pausade en sån lång stund. Fast ni märker ju inte av det direkt. Gör ni inte? I alla fall. Det är ungefär så här det ser ut. Och sen ska jag fylla. Jag undrar om jag ska fylla alla tre våningar med kistor. Så det blir som ett kisthus i alla fall. Och då kan vi förvara ganska mycket. Jag gör så där bara för att. Jag kan göra så att jag ändrar till dag. Bara för att jag vill inte att det skulle. Jag vill att det skulle bli dagsnabbt. Så nu har vi byggt ett hus. Nu har vi faktiskt rensat. Någonting vi kan göra. För vi kan göra lite extra skit till farmen. Kan vi faktiskt göra. Det är någonting vi kan göra faktiskt. Just det, jag har gjort det där. Jag vet inte vilket avsnitt jag gjorde. Mörkmålat glas. Jag vet inte vilket avsnitt det var. Det kan vara 1, 2, 3, 4, jag vet inte. Men jag gissar på att det här är femte avsnittet. Det gissar jag faktiskt på. Så att vi säger att det är, vi kan säga att det är femte, men jag får se. Ni får se själva på titeln sen när den kommer ut vilket avsnitt det är. För jag är riktigt osäker på vilket avsnitt det kan vara. Så. Nu kan det bli att jag kan blanda med vanligt och det här. Men alltså. Ja, det där jag får göra helt enkelt. Det är bara någonting jag får göra. Ja, vi kan lägga till sand. Istället. Det är kanske. Går lite bättre då. Ska vi säga så. Jag tror vi kommer få blanda lite. Om inte vi måste. Fixa. Vad heter det. Inte om vi. Om inte, då måste vi fixa mer sand. Måste vi göra då. Måste. Typ. Och det är någonting vi måste i så fall. Och så måste vi fixa mer kaktus, alla kaktusar. Ja, så att det kan, så det fungerar helt enkelt. Så att, ja. Så där extra skit för farmen, för inte några mobs kommer in. Och det är någonting nice tycker jag. Och vi får faktiskt blanda, det gör ingenting. Vi kan ändra det senare, men just nu så får det bli så att vi. Får det bli så att vi blandar faktiskt. Nej, det här går inte bra alltså. Ja, jag vet inte om det kommer bli rätt då, men. Ja. Ska vi se här. Så. Jag vet inte hur många, hur högt jag ska göra det, men. Sådär. Vi har hittills sådär och jag. Förlåt om jag är, om ni inte tycker om det där, att jag blandar. För att, ja, jag vet inte om ni kanske inte gillar att jag blandar det. Men jag har tvungen att göra det, men i alla fall nu är det lite som skydd. För farmen där, men jag ska fixa det. Jag tänkte kanske nästa avsnitt. Och. Då tänkte jag göra nästa avsnitt, så att då kommer jag fixa lite mer glas off cam, och sen kommer jag fixa det där huset off cam, bara för att det blir lite enklare och det är ju inte så roligt och kanske jag ser när jag sätter ut skapar många kister och lägger ut kisterna. Det är kanske inte så himla roligt att se på faktiskt. Det tror jag i alla fall inte, och jag ska bara kolla och det är regn. Jag känner att jag vill ta bort det bara för att jag tycker inte att det är så snyggt. Att det är så molnigt. Tycker jag faktiskt inte. Så.
Men jag känner att jag kan behöva ha lite mat också faktiskt. Men alltså, jag kanske kommer skriva om ni tycker att jag ska ha en djurfarm. Tycker ni att jag ska ha en kanske grisfarm eller någonting? Någonting sånt. Skriv det i kommentarerna om ni vill ha sånt. Eller om jag ska göra en sån. Om ni vill. För att det skulle vara kul faktiskt. Då, om man skulle ha då skulle. Då skulle det inte vara något problem med maten. Men jag tänkte att om vi skulle samla lite mer kaktus. Så vi kan göra mer grönt målat glas. Jag vet inte hur många kaktusar vi behöver exakt. För att, ja. Jag vet inte riktigt. Jag får se på det här faktiskt. Så, ja. Så, där fick jag dem. 9 stycken. 12. Jag vet inte, alltså jag ska se, och så ska jag smälta det här också så. Ja. Jag ska se om jag kan försöka hitta mer. Jo, där hittar jag några kaktus här långt där framme. Så att, ja, så det blir. Så det får vi gå dit. Jag vet inte varför jag säger ja hela tiden. Fråga mig inte om det. Jag vet inte varför. Jag bara säger helt enkelt. Så. Där. Perfekt. Jag vet inte hur mycket som jag sa att vi ska. Men jag tror att jag tar några till. Typ. Ja. Vi kan ta många som vi tror att vi kan behöva helt enkelt. Vi tar de här 4 sen. Sen ska vi se hur många vi har och sen. Det kanske kommer räcka. Jo, jag tror att det kan räcka med så mycket. Så nu ska vi gå in. Smälta lite. Och smälta lite mat när vi ändå håller på. Kan vara riktigt bra att göra. Och sen när man har fixat grönt målat glas så blir det bra. Då blir det bra sen, så att säga. Ska vi se här. Där. Och sen smälter vi det där. Bra, då har vi det på smältning. Och sen kan vi lägga in det här järnen. Okej, vi har en hel stack på 34. Sen lägger vi in glasen där. Kan vi lägga in. Ska vi se här. Läder kan vi lägga in också. Det där kan vi ta ut. Där kan vi grilla också. Så, vart är det där då? Där, så. Nu har vi mat i överflöd som man brukar säga. Man kanske inte brukar säga så, men ja. Ska vi se här, ja. Jag vet inte om vi har något mer att göra här riktigt. Kanske vi har tänkt att vi skulle fixa mer grönt målat glas om man säger. För att ja, så vi kan, då kan vi byta ut den här radan mot det här mörkgröna, eller om man säger ja, det där glaset där. Så att ja. Så det blir nog bra där, tror jag faktiskt. Så att ja. Jag tror att det här är allt för idag, tror jag, för att jag tror inte jag har något mer att säga helt enkelt. Men ja, jag tycker att vi kan avsluta här. Så tack så mycket för att ni kollade. Hoppas ni tyckte om det här. Om ni gjorde det, prenumerera gärna om ni, då missar ni inte nästa avsnitt. Och kommentera gärna vad ni vill att jag ska göra här näst på nästa, vad jag ska göra här näst på nästa avsnitt. Vad ni vill att jag ska göra då, vad jag ska bygga eller vad jag ska göra någonting. Det är bara skriv i kommentarerna och gilla gärna om vi kan få 5 eller 6 likes på den här videon, så skulle det vara jättenice.
Så tack så mycket för att ni kollade på någon under på dag, så hörs vi nästa video, så hörs vi. Hejdå!